men ser ju att Carr kan bryta. Och så är det fin. För Norrköping i alla fall returen. Skottet från Daniel Johansson. Och Ramstedt. Men Kyberg kom emellan. Tim Kyberg för två nya poäng. Det blir Ramstedt. Reslig i returtagningen där, Philip Carr. Och så Ramstedt med. Med bollen, men det gick inte hem den här gången. Kyberg istället. Adam Ramstedt som är som pita. Svår passning. Han får den rätt i benen på Adam Ramstedt. Vad gör han? Han driver hela vägen och lägger vid. Nej. För svår passning och Ramstedt kan säkert dunka i. Tappar om den. Kyberg fram till Ramstedt. Som går rätt igenom. Pappa Antonio Davis senior gjorde 13 NBA-säsong. Postar mycket mindre Jackson. Petersen hjälper till och då slår de den där fina passningen till. Som har ett litet grepp om den här matchen så här långt. Det var med i matchen mot Borås. Han är in och sätter två poäng. Här är Ramstedt helt ensam med korgen. Huset respektive Umeå, men idel förluster på bortaplan. 3 till antalet. Kyberg in till Ramstedt. Strax 40 sekunder kvar. Här har vi Kyberg. In under korgen. Här kommer Ramstedt. Lägger han i poängen. Vilken kämpe. 90-86. Ja, en fin. Matchen mot Djurgården. Efter starten den här säsongen har han stått för 2 poäng. Och inga poäng än så länge för Dolph. Jag skulle gissa att man i första halvan av timeouten pratade om defensiven, men att man... Oj, oj, oj! Den pratade om... Oj, oj! Med Andreas Persson, William Gutenius, John Brännmark, Marek Klassen och Jeremy Harris. Nej, de spelar. Kommer här. Skrivningen av Ramstedt. Man byter givetvis, man vill inte att Laria ska skjuta. Ramstedt driver hela vägen och lägger i 2 poäng sprungligen. Hon varit i Europa andra säsonger. För första gången idag i Norrköpings direkt. Svår passning med en fin passning till honom. Stokes går emellan. Det tycker han om. Så kallad split. Och en alley-oop till honom. Norrköping börjar om. Det är Kyberg. Det är 8 sekunder på skottklockan. Han driver hela vägen. Lyfter fram den till Ramstedt. Och som... Bägge spelar. Här har vi Stokes. Hittar en härlig passning genom korgen. Och det blir... avbräck och han har definitivt spelat klart för halvleken. Försvann ut till omklädningsrummet samt fram i den här matchen nu för Norrköping. 13 poäng totalt bara på de 3. Vilket Kyberg. 6:40 kvar. 3 poängs försök. Ja, det där blev en luftpastej. Det blev en passning och så rullar bort. Tekniskt fel. Oj, jag följer upp där. Larrier, en lång 2 poängare. Och på returen så är det Ramstedt. Offensiv retur via flanka. För... Din brorsa Gustav i ligan den här säsongen i Köping. Ja. Felix Terins, Adam Ramstedt. Nu tar han den där 3:an och den kan... Kom poäng nu. Poäng bäst i matchen med den noteringen. Ramstedt då. Kyberg svänger till Ramstedt som ju kan skjuta 3:or. Gör det också med fram. Ja, annars håller jag med Björn. Jag tycker Borås spelar klokt just att man anpassar sig efter vilka...